Hej allihopa och välkomna till en ny video här på min kanal. Zajtz här igen hoppas ni mår dunder. Jag mår i alla fall sjukt bra. Jag tänkte bara berätta en liten sak som har hänt, eller lite många saker som har hänt runt om mig just nu. Och en av dem är att jag blev faktiskt nästan rånad i mitt egna hem. Jag tänkte liksom göra en liten storytime på vad som hände och vad som skedde helt enkelt. Så för två veckor sen, torsdag natt blir det, typ torsdag morgon blir det väl. Så var det en person som försökte råla mig. Jag antar att han försökte få min rolex eller någonting. Eh, men nu har jag sålt den så jag har inte den kvar något mer. Så nu eh, har de ingenting att snå den, men det finns ingenting att ta hemma Så nu är det ingen idé att försöka ta sig in. Men det, var, det, det som hände Det var bättre att eh, i alla fall det som hände var att han eh, försökte ta sig in genom min ytterdörr. Och hur eh, som hände var att jag satt och redigerade en video som vanligt. Jag hade, jag hade redigerat tre videos och var inne på min fjärde video. Och tänkte liksom att ah, det är något som eh, knackar liksom så här. Då. Såhär lät det. Typ sådär. Jag tänkte liksom att det kanske var grannen som lät. För är min kamera här, jag har en ring light och den liksom kanske tar emot på väggen. Jag brukar skaka mina ben när jag redigerar eller spelar. Så då kanske den tog mot väggen så här Så de kanske hörde och tänkte att det kanske är grannen som knackar liksom. Och tänkte att det var ingenting med det liksom. Och så Pingade jag på på dörren och tänkte bara ah, men det säger grannen. Så jag öppnade dörren. Och där såg en maskerad man och direkt när jag öppnar dörren så liksom försöker han rycka, rycka tag i detta handtaget och oh, oh, försöker komma in. Liksom. Och liksom Sen hade han någonting i fickan också, han försökte ta fram någonting i fickan. Det var säkert en kniv eller någonting. Jag har ingen aning vad det var. Men det var i alla fall att han försökte ta fram någonting i fickan här i högra sidan. Liksom. Och eh, Efter det så lyckas jag stänga dörren. Såhär dunk liksom. Jag bara åh oh, för fan. Jag hade sån jävla adrenalin och jag var liksom helt chockad. Jag skakade lite grann såhär. Jag liksom bara vad ska jag göra, vad ska jag göra? Så jag ringer min kompis Kim. Han, är precis, han bor ju liksom mittemot såhär. Och.. Eh, nej. Så, så jag ringer min kompis Kim för han bor ganska i här. Och eh, jag tänkte liksom, han kanske svarar. För klockan var ganska så mycket. Och han la på. för Jag tror att han la på i sömnen för vi pratade dagen efter om det där. han bara ja, jag hörde ingenting ringa liksom. Så jag antar att han la på i sömnen. Så.. Åh vad lökar nu alltså. <laughs> jag har precis duschat så hela min kropp liksom varm. Så det visar automatiskt att jag lökar. Men.. Eh, så jag lyckas stänga. Jag ringer min kompis Kim och jag liksom bara jo och liksom försöker få tag i honom. Men jag fick inte tag i honom. Sen efter det då ringer polisen, liksom, för jag polisen. För man är liksom i chock och man, liksom, man vet inte vad man ska göra. Och Då liksom gör man eh, det första man tänker på. då ringer min kompis Kim. Liksom. Och Jag ringer polisen fall för och förklarar liksom, vad som har hänt. Bla, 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 bla. Jag säger liksom, ja ah, jag.. Det jag, jag skrattar också bara. Jag har typ nästan blivit ronad rånad. Så, <går> typ. För jag, jag var så här i chock och jag liksom.. Eh, jag visste inte vad jag skulle säga. Så då sa de vart jag bodde och bla bla bla. Sen kom polisen efter 15 minuter. Och det sjuka är, polisen kom. Och eh, själva personen, han hade tappat en vante eller en handske utanför mig. Det krumpigt nog så Så de tog med sig den. Så jag vet inte riktigt vad som har hänt med utredningen. Jag, jag har polisanmält det. Men eh, det var för rånförsök liksom. Men eh, polisen kom i alla fall Och eh, by the way, jävligt sköna poliser alltså. De, de var världens sköna poliser. De frågade mig frågor såhär här: Vad gör du? Du har massa datorer här. Ja jag ju youtube. Ah, men, ja men det är kul liksom. Ja det går det bra? Jag bara. Ja, det är jättekul. Det går bra liksom. så här Jag kan leva på det. Och sen eh, frågade de liksom. Om oh, jag streamar på twitch och såna saker? Jag bara. Ja det ja, gör jag liksom. Då, då körde jag på twitch. Nej det är inte. Nej då sa jag att jag streamar på youtube. Och gör youtube videos på hela tiden och de bara var kul liksom så här Skitsköna poliser. Alltså världens skönaste poliser. Och sen <går> så frågar de bara men har, har du ingen sån här rabattkod som du kan... Eh, liksom eh, <går> man kan få som man kan köpa lite grejer. Jag bara, Nej jag hatar tyvärr inte den. Så, mm, så var det, det liksom. Och sen eh, hade vi en liten så här... Förhör vad som hände och förhöret det var ganska svårt för jag hann inte se så mycket vem det var. Han var ganska kort och liksom såhär lite inte så här, Han var kort och inte såhär uh, musklig. Liksom. Han var, var normalbyggd liksom och uh, jag förklarar liksom hur han såg ut och såna här saker. Sen, men det var klart då eller jag såg ju efter dem eller innan de kom så såg jag att det var en steg utanför min lägenhet också som låg på marken som han försökte säkert klättra upp för. Till min balkong. Jag bor ju på andra våningen så stegen var för kort så han kom inte upp till igen. Så.. Det var liksom.. Det var en konstig känsla om man säger så. Och.. Jag vet inte. Den här videon gör jag för att liksom.. Säga till er, var försiktiga ute, vem ni liksom släpper in och vad ni gör och vem, vem ni litar på och såna saker. Det är väldigt viktigt att.. <laughs> det är svårt att kolla i kameran. Jag, vet inte, jag kollar typ in i skärmen här. Men eh, det är liksom eh, ganska läskigt att det händer liksom i Sverige. Och, eh, men polisen var väldigt trevlig, De var, vi var väldigt schyssta. Eh, vi satt och pratade lite, snackade lite. Så eh, jag gjorde en polisanmälan i alla fall och eh, jag vet inte hur, hur långt det har gått än. Men eh, jag antar att de har lagt ner det. Men det är lika bra att göra en polisanmälan. Liksom. Det, det är lika bra liksom. Det är bättre än ingenting. Eh, så vi, vi vet det. Jag gjorde inte så mycket mer än så. Då har försökt ta sig in i min lägenhet liksom. Och jag, jag röck, jag röck, jag röck, jag jag, jag jag tog allt vad jag kunde för att stänga dörren. Jag, jag hade sån tur för jag, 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 höll, jag höll på att tappa antaget När jag väl, för jag vart nästan om händerna. Så jag röck jag. Och, och... sen liksom lyckas jag låsa liksom. Så det var en jävla tur. Om man skulle komma in, du vet inte vad, vad som skulle hända. Så det var i alla fall den historien. Och sen har det också hänt massa mer saker under typ en hel veckas belopp liksom. Det har, det har brunnit nio bilar. Typ lite utanför här, är några bilar utanför här och bilar lite runt om i Hofors. då har varit skjutningar utanför min lägenhet flera antal gånger. Och... Eh, folk har förstört fönster och massa saker. Så det har hänt mig väldigt mycket den senaste tiden. Men jag försöker alltid vara positiv. Jag försöker alltid leverera content för er. Oavsett vad som händer så försöker jag alltid vara positiv och försöka leverera content till er. För det, det är viktigast för mig känner jag liksom. Så det händer i alla fall. Så vi, vi har varit, jag, jag liksom, alltså varje, varje natt liksom går jag runt och kollar i fönstren här om någon är utanför eller när jag väl ska gå ut på balkongen kanske. Då liksom kollar jag liksom såhär här innan jag går ut. Eh, så jag, man är lite nojig, man är lite så här man är lite nojig nu. När man väl är hemma. Och man vågar liksom inte åka iväg heller för då, då, då kanske de kommer hem och bara kommer här liksom'' Men som sagt det finns ingenting att stå här nu ändå så det är liksom ingen idé. Ta sig in hit ändå. Men eh, det är i alla fall det som har hänt. Eh, jag, vet inte, jag vet inte om alla har sett det men jag la ut upp på min snapchat och instagram på vad som har hänt och twitter också. Och eh, det var skitmånga som stöttade mig. Alltså alla som skrev med mig. Alltså, det uppskattas otroligt mycket. Alltså I love you all. Alltså, alla som skriver fina meddelanden och sånt där. Det, det hjälper mig, verkligen. Så det uppskattas otroligt mycket. Ni är helt underbara. Alltså, all support ni med med Alltså wow! Ni är helt underbara. Och en sak till som hände också. Alltså typ hände i förra år. Alltså jag är inte så jätteledsen över det. Det är en i familjen som har gått bort i alla fall. Han eh, dog i en, eh, en mordbrand typ tror jag. Men det är, det är mest mamma som är ledsen för att det är hennes bror liksom. Och eh, jag känner inte han så mycket så jag får liksom inte den feeling. Alltså jag, är så jätt, är jättetrå, jag tycker det är jättetråkigt alltså att han har gått bort liksom. Men det är mest när liksom andra blir ledsna tycker jag. Det är då, då blir jag också ledsen. När andra blir ledsna. Det är så jag känner liksom. Så han eh, gick bort för några dagar sedan. Så morsan ringde mig på natten och bara sa att ja, din morbror eh, har gått bort helt enkelt. Så jag jag, jag, jag reagerar jag, jag inte så jättebra på det. Jag reagerar bara, men Vad fan, vad Va? Typ såhär. <laughs> typ, ja, ni, ni vet själva, när man inte känner personen och den har gått bort den är i familjen. Liksom, jag får inte den liksom eh, les, ledsna grejen. Det, det är värsta är mamma är ledsen. Liksom, för hon har eh, också gått igenom en massa saker nu. Så det morfar gick bort också nyligen, för några år sedan liksom. Och sen nu eh, Morbror liksom. Så det händer mycket alltså. Och eh, det är Det är ju det. Det är det vi också vill säga. Ta, ta vara på eran tid liksom. Er, era familj, era vänner, alla, alla ni älskar. Liksom. Ta vara på tiden. För whoops, sådär så är de kanske borta någon dag och då bara... Då är de borta helt enkelt. Så försök ta vara på era... Eh, ja, era nära och kära helt enkelt. Men det var inte så mycket mer att berätta idag faktiskt. Det var en, en ganska kort video, lite storytime. Jag är inte så bra på storytime, så jag är dålig på att förklara. Men det, det finns säkert mycket mer att berätta. Men det var i alla fall det som hände. Romförsök, massa skjutningar. Massa bränder, alltså det är också, det, det handlar inte bara om mig, det är hela Hofors som är i chock också liksom. Big shoutout till alla såhär, sjukvården, brandmän, polis, privatpersoner som åker runt med bilar. Shoutout till er också alltså, Ni är helt underbara alltså, ni är bästa alltså. Men det var inte så mycket mer att säga i den här videon. Den här videon kommer nog bli oklippt, jag vet inte, vad vi får säga, Men tack i alla fall för att ni kollade videon. Glöm inte att dra en like om du känner för det. Eh, Droppa också en kommentar om ni känner för det också. Eh, har, ni, har ni varit med om något sånt här någon gång? Droppa också en kommentar. Berätta er, er en historia i kommentarfältet. om ni har varit med om någonting liknande. Så, eller något annat, Kommentera gärna om, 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 om ni har varit med om något läskigt liksom. Men hörni, ni får ha så sjukt bra. Stay safe allihopa. Så hörs vi ses i nästa video. Ha det bra. Hallå allihopa.